Hallå allihopa, det här var utsikten från Sittbrunnen. Så där åt det hållet. Där är klubbstugan där uppe. Sen var det så här, jag visade ju elverket tidigare. Det där är Korpberget. Mälarens högsta punkt där uppe. Jag visade ju det här tidigare. När jag stoppar ner grejerna. Vi kan se om det syns. Där står elverket nu. Det syns där. Och där nere, inte där, där nere, ungefär 180 cm ner, har jag startbatteriet. Och det ska jag byta imorgon. Och den här brandsläckaren som ligger där ska bytas. Men den ligger bara på en meters djup och så var lite för mycket grejer här inne. Där är alltså luckan jag har i Sittbrunnen. Men elverket gick igång. Men videon frös. Det går inte att se när jag stoppade tillbaka det. Så att jag vet inte vad. Och Youtube gulade den. De tyckte att han var olämplig. Där var en Albin 25 där ute. Det är 24 grader. Står det på termometern. Men jag tror att det är i alla fall 20 grader. Så det är rätt schysst. Imorgon ska jag köpa verktyg så att jag kan mäta upp masten och laga den helt enkelt. Får vi se vad som händer. Ha det bra alla, så hörs vi rutan igen.